Men alltså, det var precis som... Jag träffade en kille här om kvällen som sitter och håller mig i handen, stirrar mig in i ögonen och pratar om hur vacker jag är. Ja, det vanliga. Ja, men så. Precis. Jag vet ju liksom inte om han är intresserad eller om det bara är konversation eller... Men du, det var som med överläkaren. Ja, Nylander. Ja. Han kommer in till mig, ska lämna lite journaler. Mm. Och så börjar han... Och massera mina axlar. Nej, men alltså, han är ju så. Ja. Helt otydlig. Ja, verkligen. Och samma sak med Benke. Du vet, Benke. Ja, Benke. Ja, precis så. När vi är ute, vi träffas ganska ofta sådär, på samma ställen. Och han vill alltid dansa sista tryckaren med mig. Mm. Och då dansar han, och så håller han alltid på och ska liksom göra juckrörelser emot mig. Tycker jag är konstigt. Gullig, han är gullig, Benke. Jo, han är gullig, men han säger ju ingenting. Men så man vet ju inte om han vill ha mer. Men han är blyg. Vet du vad han gör på mig? Han rusar fram, kör in handen i skrevet så här och vrålar. Jag vill ha fitta. Nej, men gud, ja. Benke. Han är så gullig, men han är otydlig. Ja. Han är... Nej, men det är som min granne, vet du. Han ringer och stönar i telefonen. Så lägger han, proppar han in sina kalsonger in genom mitt brevinkast. Men alltså, jag vet ju inte. Jag önskar ju att han var lite mer rakt på sak. Absolut. Men det är också tänkt på när man går hem själv på kvällarna och så träffar man såna här tonårskillar som skriker visa pattarna, du vet. Och då undrar jag, ska man knäppa upp blusen eller ska man bara... Va? Nej, men det är ju precis, de måste ju känna in stämningen. Vill de se pattarna? Ja, eller vill de bara att man ska bli lite glad? Precis, men alltså killar är så skilda.